Men du äter nu. Ja, den här är på större på här så jävlar jobbar. Då är det Pluto som vinner på banan, Henrik Sundberg. Och så kör vi på rätt och mata. Stafilen är boken förra året för Ulsson. Han tycker att skapliga tävlingar går lite bättre än då i år. Snart upp till ramkättningen. Där har vi en som kommer ännu. Det är publiken och blir varm och lycklig här. Nu är tävlingen igång på allvar.